Lisa, hon är vår musikgäst idag som har tidigare fått stort erkännande. En nominering både i Grammis och Rockbjörnen från första plattan. Och nu är det här med din andra. Ja. God morgon och välkommen. Tack snälla. Hur känns det nu när den här andra plattan äntligen är klar? Jättekul. Och det har gått väldigt fort så att man är fortfarande så där nykär i skivan. Ja, du har inte hunnit trötta på den för att du har jobbat så mycket intensivt med den. Just när man blir så förhyllad blev du och turnén var helt fantastisk. Att göra andra platta, känns det så här att du känner dig trygg eller var du lite mer nervös nästan inför andra? Inför andra skivan menar du? På ett sätt är man ju tryggare för att man har ju fått lite mer erfarenhet. Fast det är ju samtidigt en lite större press. För nu ska man leva upp till någonting också. Och vill inte göra de gamla lyssnarna besvikna på något vis. Mm. Så att det är både och. Ni har ju spelat in plattan på mer så här live och med musiker som du kanske inte hade träffat direkt. Nej, precis. Nu har jag träffat dem. Nu har du träffat dem. Men hur var det? Jag var jättenervös innan. Och det var liksom första gången som jag spelade med ett helt band överhuvudtaget. Så att det var ju verkligen en chansning. Men de har varit grymma allihopa. Så det gick väldigt lätt och var väldigt kul. Var kom den idén ifrån att göra plattan på det här sättet? Vilket sound var ni var ute efter? Och jag tror inte att vi bestämde så mycket innan. Men jag har haft Ola här som har varit världens bästa producent. Och det bara föll sig på plats när vi sågs allihopa. Liksom. Och så gick vi bara på ren känsla och spelglädje. Mm. Så blev det bra. När man lyssnar på låtarna så är det ju en... Det känns ju otroligt nära, mycket känsla och lite vemod. Hur kommer det sig att du blir sådana låtar som du skriver? Det är väl det som inspirerar mig helt enkelt. När jag är glad så är jag ute och är glad någonstans. Och när jag är ledsen så skriver jag om det. Så, att, och det, så tror jag det är för många. Det är jag nog inte ensam om. När du skriver, sitter du länge, alltså sitter du timmar i sträck eller kommer det lite så här sporadiskt? Och det beror på, vissa låtar kan man göra klart på ett par timmar och andra tar flera månader. Men jag ställer aldrig klockan och säger att nu måste jag skriva, utan jag sitter uppe varje natt ändå. Och ibland blir det något och ibland blir det inte det. Mm. Vad gör dig glad då, när du är ute och inte skriver? Hur ser din tid ut då när du inte... Jag sover nog bort ganska mycket av min tid tror jag. Och jag är så riktigt hemma tjej, så att jag spenderar nog ganska mycket tid hemma med mina vänner och ganska lugn tjej igenom. Mm. Du började som 16-åring med när du fick gitarr att skriva. Precis, då skrev jag första låten. Sen har jag ju liksom aldrig varit någon skrivmaskin så där, utan det har fått ta sin tid både att få ihop låtar till förra plattan och till den här. Mm. Och det tycker jag är jätteskönt. Men började du med gitarr först när du var 16? Hade du börjat lite med det innan? Nej, alltså gitarren fick jag då när jag var 16. Då kunde jag ju bara plinka lite lätt sådär. Sjunga kanske jag hade tyckt varit kul i och för sig innan. Men det var först när jag skrev liksom min första låt som jag fick den där kicken av att det här vill jag göra. Mm. För du har en väldigt personlig röst. Är det någonting du har jobbat med själv eller har du fått... Nej, rösten kan man nog inte bestämma så mycket över. Den har nog alltid varit som den är. Men man kan gå på till pedagog som kan utveckla den ännu mer. Ja, just det. Det kan man. Jag gick ju i och för sig och läste sång i skolan. Sen var jag väl kanske inte den bästa eleven vad det gällde den utvecklingen. Men jag tycker att jag har utvecklats genom att jag har spelat så mycket själv också. Och med andra sådär på sidan om skolan. Och att musiken har funnits. Din pappa var ju tydligen tondöm. Men det, var ju inte... det sa jag förra gången också. Nu kommer han bli jättearg på mig. Ja. Men det var inte mamma i alla fall. Men hur mycket har musiken betytt att du har haft den med dig från när du var liten? Säkert jättemycket. Och jag hade kanske inte hållit på med det om det inte vore för mamma och familjen som håller på väldigt mycket med musik. Men det har liksom inte varit självklart ändå. Men det är skönt att ha det stödet i alla fall. Mm. Vad sa mamma då, Marisa Horn, om ditt val? För att hon har ändå sett din... Vet du hur karriären är? Och att se sin dotter göra det valet att kliva in i den branschen? Ja, alltså hon är ju jätteglad för min skull. Sen så finns det ju baksidor som hon har fått känna på. Som hon har informerat mig väldigt väl om. Så att jag har liksom aldrig lyft liksom branschen till skyarna på något vis tack vare henne. Och det tror jag är bra. Jag tror att man måste gå på sin egen magkänsla och inte bara säga ja till allt. Mm. Vad den här kommande turné? Mm. Turnén gick väldigt bra förra gången. Är man egentligen en hemmatjej? Hur upplever du turnén? Jag säger alltid att jag blir nervös. Jag blir ju verkligen det också. Men det är ju turnerandet som är kul. Det är därför jag gör det här. Det är för att få spela live för folk. Så att, nu har man liksom gjort klart skivan och laddar om batterierna för att komma ut och spela. Mm. När kommer texterna till dig? För om du har skrivit en låt eller en platta,
Har det redan börjat poppa upp nya tankar eller är du fokuserad nu bara på den turnén du har framför dig? Du menar om jag ska spela ännu nya låtar? Ja, om du ska göra fler plattor, vilket vi hoppas naturligtvis. Ja, det hoppas jag också. Ja. Jag tror inte jag förstod frågan. Om du börjar komma att låta redan nu? Ja, eller okay. Om du bara fokuserar på den här? Nej, nu fokuserar jag nog ganska mycket på den här. Och skulle det komma några nya så spelar jag gärna dem. Men som sagt, det är inte varje dag jag skriver en ny låt. Och nu har det varit så mycket med skivan och sådär, så jag har liksom inte hunnit sitta och ladda om för det. Men det kanske blir någon ny. Mm. Det vet man. Det är en bransch du har hamnat i, musikens värld, som du älskar. Vad tycker du är baksidan med det? Det blir lite ensamt på något sätt. För att man går in väldigt mycket i sig själv. Och jag delar liksom inte intresset med så många heller av mina vänner. Så att det blir liksom... Medan de är och pluggar eller reser eller gör någonting annat så har jag alltid varit här för att det är det här jag vill göra. Men det är 100 gånger värt det, absolut. Mm. Vad är det som ger dig mest? Jag tror att alla söker något sorts erkännande oavsett vad det är för liksom, yrke man håller på med. Och när man liksom, ger så pass mycket av sig själv eller berättar så pass privata historier så är det en väldigt skön känsla att få respons. Mm. Och det är den. Det är jättekul att ha dig här. Du ska tack, få gå och ta plats. Jag ska också presentera dina fantastiska musiker. Ja, Jens Fritschoff, Jerker Odelholm, Per Nordmark, David Nyström och Ola Gustafsson som också är producent. Tack snälla. Kul att ha dig här.